enough. Hur var det tiden i fängelset som proffsbyggare? Ja, men det var att säga så här, jag gick från det. Vi är på 29:e våningen här på Gotha Towers och vi äter våran frukost då. Vad jag har framför mig nu skulle beskriva som den perfekta frukosten om jag fick välja. Om jag fick bara fick välja en frukost i hela världen som jag skulle börja välja som jag kan rekommendera är detta. För det har, vi har allt man behöver. Vi har frukt, vi har gröt, lite bröd, ägg, bacon, juice. Massa protein, bra kolhydrater, bra fetter, allt man behöver för en bra stabil frukost. Och en frukost som vi kommer behöva för idag. För idag har vi massa kul planerat och behöver massa energi. Men vi tar dagen ett steg i taget. Så vi har frukost först nu då. Så vi slaktar det. Och sen får vi se vad som händer efter det. Okej. Okay. Enjoy the view. Exakt. Vad ska vi göra nu då? Nu är breakfast is done. Nu ska vi landa på rummet, hämta våra träningsgrejer och ta en promenad runt stan för att smälta magen. Och gå på Monster. Och Monster. Yes. Okej, okay, så vi är ute från hotellet. Klockan är endast 08:30 typ. Och vi ska mot vår första destination för dagen. Det är ett av Göteborgs mest legendariska gym. Exhale Gym. Kan vara det mest hardcore gym som finns i Sverige skulle jag säga. Jag har inte varit där tidigare men sett bilder och videos. Och där kommer vi köra pass nummer 1 för dagen då. Det kommer bli rygg på sovschemat idag. Och så är det fett kul att se vad de har för maskiner, hur atmosfären är på gymmet och så vidare. Så vi kommer ta en promenad nu på cirka 30 minuter. Och sen är jag framme på gymmet då. Så let's go! Okej, så på väg till gymmet nu då. Jag har verkligen inrätt helg och var i Göteborg. Alltså. Vi har både Gotia Cup som spelas här nu. Det är fett mycket folk överallt. Jag kommer själv att vara lite yngre, så vi också Gotia. Det är fan den roligaste turneringen som finns. När kommer fotboll alltså. Lag från hela världen kommer hit och spelar fotboll. Alltså. Det är dunderkul alltså. Och på det så är det Veronica Maggio konsert här också. Var inte det igår? Igår, exakt också. Och vad säger man? Disclaimer. Hon satt fan bredvid oss på tåget varje tid, helt sjukt. Ja, fan att jag inte sa, alltså att jag inte tog bild med när vi satt där. Ja, jag väntade tills efter och hon bara sprang typ. Vi ska få en ny chans. Ja. Men är fan vibes alltså. Vibes i Göteborg denna helg. Skål. Skål. Där är hardcore. Snälla så. Tja Boris, det här är Oliver som skrev mig på Instagram igår. Ja. Tja, vi är utanför dörren nu. Ja, exakt. Ska jag börja med att öppna dörren för er? Toppen. Är du brukar du så snabbt på? Jättebra, toppen.
Okej hörni, så då är vi klara på gymmet då. Första passet av två för dagen är check. Som jag sa vi där inne tidigare, vi körde på Exhale gym idag på Göteborg. Alltså jag måste bara säga det, så jävla bra gym alltså. Sjukt bra atmosfär, grymma maskiner, men framförallt atmosfären på gymmet gjorde allt. Jag vet inte hur ni känner, men jag funkar så att när jag kollar efter bra gym så är atmosfären A och O. Du kanske inte behöver ha de bästa maskinerna, men bara så länge det finns en bra känsla och en bra atmosfär på gymmet så är det ett bra gym för mig. Och det här hade garanterat det. Så är ni i Göteborg så är Exhale gym ett fantastiskt bra gym som ni måste bara testa. Nu då, passet är klart, måste fylla på med protein, måste fylla på med mat. Så vi kommer att käka kolgrill idag också. Det kommer bli kyckling, kött, ris på någon kolgrill som ligger nära här, som heter Sante. Så vi kommer att promenera dit, fylla på med lite käk inför pass nummer två. Och det, mina damer och herrar, vill ni inte missa. Våran gäst och vår pass idag kommer bli något helt annorlunda. Let me see some. You are the wifey type. Baby, you could be one. Let me change your life. I could show you many reasons. Different seasons. Hop in my bag and I stay in it. Hit from the back and I stay in it. He is not damn, don't play with him. She's not damn, don't play with her. I got a R-O-D. She got a P-N-C. Baby girl, you know you was made for me. Hop in my bag and I stay in it. Hit from the back and I stay in it. Okej, okay, så vi har made it to Sante Kolgrill då, här i Nordstan tror vi nu. Lite liknande lunch som vi käkade igår då. Vi har kyckling, potatis, hummus, bröd, sallad. Perfekt post-workout och perfekt pre-workout. För som vi sa tidigare då, vi har ett till pass med oss idag. Så det här är perfekt uppladdning för det då. Pass nummer ett på Excel gick faktiskt skitbra och jag är sjukt taggad för uppkommande pass nu då. Nu ska vi slakta det här och få just bra med energi så vi piggar till nästa pass då. You looking like a baddie, you a diva. Pretty face, caramel skin like a Leah. Saw that fatty poking from the back like Serena. So let me see some. Hop on my back. Okej, så mina vänner, då är vi på Ironworks i Göteborg och idag har vi med oss en episk gäst, en legend inom kroppsbyggningsbranschen och bodybuilding-världen här i Sverige, Martin Källström. Tjena! Kul att ha dig på kanalen, hörru. Ja, kul att ha dig, kul. Jätteroligt. Jag tänker så här, vi vet vem Martin är, men det finns säkert människor som kollar på det här som inte vet vem du är. Så bara dra någon minut, berätta, vem är du, vad har du gjort för Sverige? Martin Källström, jag är 50 år idag, tror det eller ej. Jag känner mig som 50 i kroppen, men inte i sinnet och inte i själen, tack och lov. Nej, men jag har tränat i många, många år. Jag började ju säga rätt sent med träning. Jag började träna när jag var 26, då vägde jag 69 kilo. Bakgrund med bulimi, ätstörningar. Började träna, tyckte det var jävligt kul. Fick resultat superfort. Började läsa böcker, tidningar. Kollade hur andra gjorde. Det fanns inget, alltså nätet fanns, det fanns ingen information. Alltså jag testade mig fram hur man skulle göra. Jag bara kände att det här är något jag vill göra. Jag vill bli, jag sa, tänkte att jag skulle bli bäst i världen. Men sen så här, jag ska upp på Olympia. Alltså världens mest kraftfulla tävling att stå på scen. Det var mitt mål och då gjorde jag det som krävdes för att nå det målet. Jag nådde det målet. Jag kanske skulle sagt det. Jag skulle egentligen satt upp att jag skulle vinna Olympia. För då hade jag kanske att göra det. Inte säkert. Men det är som sagt, man måste alltid dra framtiden till nuet för att uppnå saker. Det är precis som med business, relationer, träning, jobb, skola. Allting man gör så måste man alltid dra framtiden till nu. Man måste alltid se sakerna innan de sker. Jättemånga människor säger att jag tror det när jag ser det. Det är upplagt för failure. Du måste se det innan det sker. Det är så man gör. Så att, idag är vi här med Oliver och vi är på Ironworks och vi ska köra bröst. Yes, fan vad kul. Jag är fett taggad alltså. Jag har laddat upp här hela dagen. Massa mat och massa energi så jag är fett taggad. Alltså. Ja, men bra. Har du någon plan för pass eller bara flowar vi lite? Vad tänker du? Nej, men jag har väl. Än idag så är det så att jag planerar passet innan jag går till gymmet. Det är lite så jag gör. Skulle säga en maskin upptagen, då tar jag en annan och kanske hoppar den näst och är den också upptagen så tar jag en annan. Men jag har ungefär klart för jag brukar köra. Idag kör jag, som jag sa innan, att jag kör inte mycket frivikter och det är på grund av att jag har en vänsteraxel som är i perioder jävligt dålig och i perioder är rätt okej. Så det är mycket maskiner, mycket kabelövningar. Men vi kommer börja med en vanlig sittande press, yes. en med viktmagg. Yes. Och det är också varför jag kör den är för att
När du har axelskador så blir det också så att du kan inte ta ut hela rörelsen i bröst. Nej. Det har gjort att jag är betydligt svagare bröst idag och jag har inte den volymen på bröstet heller. Då kan jag då köra en bröstbrett med maskin där, då kan jag då sitta, att jag kan stretcha ut i botten och sitta där utan att tänka på balansen och sitta i stretch och sedan pressa, squeeza, känna kontakten och sen tillbaka. Så kan jag köra, kanske första setet kommer jag nog köra som ser runt 40 reps, bara för att få in blod i bröstet och i axlarna och sedan sakta steppa upp vikten då. Det blir inga superviktare idag, utan jag garanterar att Oliver är mycket starkare än mig, precis som min son som precis har börjat träna regelbundet också börjar bli faktiskt lika stark som mig. Han slår mig just nu i benspark. Oh, yeah. om det är att han som är stark eller jag som är svag, vet jag inte. Så att, nej, men jag har koll ungefär. Vi ska köra, tänker jag, runt 5 övningar. Och sen blir det väl lite snack emellan och ja, exakt. Oliver styr idag, jag är med. Ja, fan kul alltså. Vi är fett taggade. Vi går upp och kör. Gött. Ja, men det är så att jag ska få in alltså. Ja. Sikta alltid på första lite högre reps då. Ja, runt 40, kanske upp till 50 repetitioner. Ja. Framförallt på bröst i alla fall, för att få upp rörligheten lite grann. Jag ska visa då hur den här är. Jag har alltid en i väskan och så alltid en i frysen, så jag fyller den hit och så lägger den så in. Så varje gång jag ska åka hemifrån då och ska lägga ner shaken i väskan så ser jag att jag har en vattenflaska, för annars hade jag glömt det. Så att, det är ett tips. Is big muskler. Vad tycker du är viktigast att tänka på när man kör bröst? För att få optimalt resultat. Jag rekommenderar att varje pass du kör alltid börjar med en incline övning. Antingen en pressövning eller flies. Jag började alla mina övningar från början av karriären på incline press med stång. Sedan lite senare så gick jag över till att köra i smittmaskinen. Bara för att verkligen kunna fokusera och inte börja tänka på balansen. Så jag började alltid, jag brukade veta att jag började på 60 kilo och gick upp till 185 kilo. Och så som jag sa innan då, rätta på en 12 på 185 kilo. 4-5 set på snedpressen, alltid börja med. Sen efter det, gärna en flysövning, hantlar, cable cross, pektex som här. Det kan jag inte dra, kör vi en pektex som andra övning för att verkligen få upp bröstet. Jag är så väldigt stel också, så att jag behöver verkligen få upp. Yes. Få in mycket blod i muskeln. Jobba, alltså tänka att det ska kännas i bröstet. Inte gå för tungt. Många går för tungt just i pectex. Jag tycker man ska variera mellan stång och hantlar i grund och botten när man kör bröst. Man kan självklart lägga in sig en pressövning i maskin. Bara för att kanske mata ut, men om du vill bli riktigt stark i bröst och vill utveckla bröst maximalt så rekommenderar jag hantlar och stång. Alltså hantlar ju också att du kommer ner mycket djupare, du kan squeeza hela vägen. Det kan du inte en maskin. Du
kommer ner djupt, men det du stärker inte upp alla de här små stabilisatorerna som du har överallt. Plus att när du står på scenen, om du bara kör maskiner, så ser du inte det muskelspelet, det muskulaturen som du kommer se genom att köra fria vikter. Du tränar hela kroppen på ett helt annat sätt när du tränar med fria vikter. Så att man kan köra fem övningar, gånger, fyra set tycker jag är ganska lagom. Så 16-20 set på bröst, absolut inte mer. Det kan räcka med 12 också. Så länge du vet hur du ska träna bröst så räcker 12 set. Jag tycker inte såhär 12-20 repetitioner. Så att det är som jag gör fortfarande idag. Jag kör 5 övningar, 4 set per övning, 4 set per maskin. Lägger ofta in lite droppset. Och varför jag lägger in droppset idag är för att jag inte kan träna så tungt. Jag kan inte ta ut hela rörelsen. Och då droppar jag gärna en eller två övningarna av bröst bara för att verkligen kunna squeeza ut och få muskelpump. För det, när du har pumpet i muskulaturen, då känner du att det är då som muskeln växer. Fan, 12 på 185, där ligger man lite illa alltså. Ja, det var helt skit. Vet du, körde mitt i år till min son här när jag hade 85 körde jag med. Ja, den vinkeln går inte för mig då. Men jag känner att jag ska köra den, du vet. Thank you.
måste säga det, alltså, vi har ju, det här är vår fjärde övning nu. Och vi håller så höga rep som vi inte är van vid. Alltså vi har så jävla pump som det bara skriker om det, alltså. Det är kul det här, det är kul med variation i träningen. Vad fan. Men det är också det som många gör fel som tränar. Det är helt okej, jag fattar att man kan är på gymmet och vill umgås och snacka sådär. Men om du vill ta det seriöst så är det, liksom, det är 30 sekunders vila mellan sätten. I princip, kanske 45 sekunder någon gång när du är trött eller när du ska köra maxar på benen, ja, eller något, kan man vänta en minut. Men ha inte mer vila än 30 till max 45 sekunder för du får sånt jävla pump och passet går fortare också. Det räcker att du kör 40-60 minuter. Vissa som jag känner, då kör du bara 40 minuter. Dorian Jett körde 40-45 minuter 4 gånger i veckan. Och han vann Olympia 6 gånger. Så att vara på gymmet 1,5 timme oeffektivt eller på 40 minuter effektivt, det är skillnad. Så det är helt och hållet vilket resultat man vill ha. Men jag rekommenderar att man kör intensivare. Man behöver inte alltid gå på de höga vikterna, utan träna smart. Så är det. Vet ni det? Det finns som inte riktigt då, men jag tänkte på Dexter Jackson. Ja. Han gick också över från att köra mycket fria vikter och mycket hantlar till barkörning som bara kör maskiner. Ja. Det, men det är också på grund av att hans kropp börjar kännas. Exakt. Sen är det så, när man har tränat så länge så vet man hur man ska aktivera muskeln. Men jag menar, han tävlade, gjorde ju inte sin sista Olympia när han var 52. Exakt. Det är ett och ett halvt år från idag. Ja. Och han blev lite från det. 50 var han jävligt bra, 51 bra, jättebra. Ja. Värld, en av de bästa i världen. Men ja, det minskade sen, blev 52 år och kände han, okej, nu räcker det. Exakt. Dels för muskulaturen, inte, man blir inte lika bra. Ja. Sen tar det hårt på kroppen med alla preparater som man kör. Så att man runt 50, så oavsett hur man är, så måste man trappa ner på allt. Och då är maskinerna ypperligt. Det är smidigt, lätt, bara hänga på vikter, bara köra. Så att alla som du ser som är, titta på Jerry Cutler också, han kör också mycket maskiner idag. Det är ett bekvämt sätt att kunna behålla muskelmassan på. Ja. Säg att du var 18 år då, då skulle du börja träna. Ja. Så du kan få samma resultat och bara köra maskiner från 18 års ålder till din peak. Nej. Jag säger att du måste komplettera stång, halvar. Om man säger sånt här, jag körde aldrig maskiner när jag började träna. Nej. Jag körde bara fler vikter. När jag var runt 28-30 och folk på gym började köra maskiner. Ja, jag körde hackligt, benpress och sådana grejer. Men annars var det hantlar, stänger på varenda övning. Ja. Sen kom maskinerna in. Eller kanske om man skulle köra 5 övningar bröst, så körde jag 4 med fler vikter. Och så sista övningen med en maskin, bara för att kunna pumpa ut det sista. Likadant om man körde armar, körde också fria vikter. Sista man kunde köra skottkör eller cable curl. Exempelvis att alla som lyssnar på det här, jag rekommenderar, kör fria vikter i grund och botten. Ni kan lägga in maskiner då och då eller som komplement. Men aldrig göra som jag idag gör, bara köra maskiner. För det kommer inte få toppresultat. Det kommer få bra resultat, men det kommer inte få den bästa versionen av just dig. Exakt. Det som jag tror var Mark Holmes sa, att man bygger den här density och tjocklek när man kör mycket basövningar, mycket fria vikter. Maskiner får inte riktigt den density som många byggare vill ha. Liksom, så här. Så det är som du berättade, du kör mycket stycken, du kör bänk, du kör mark, du kör böj. Exakt. Och bara på att köra de tre övningarna så aktiverar du axlar, du aktiverar bål, du aktiverar hamstrings, du aktiverar vader. Exakt. Det gör man inte när man kör en maskin. Om man ska jämföra oss stångrodd. Och så kan man ta en sån hammer-roddmaskin. Mm. När du kör den i maskinen, då aktiverar du ryggen och du aktiverar underarmarna. Exakt. När du kör stångrodd, då aktiverar du alltså från topp till tå. Exakt. Alla muskulatur, alla små fibrer, allting. Och det, dels är det bra att stärka upp dem för att bara stärka upp dem. Och sen om du tävlar eller någonting så kommer du se 1000 gånger bättre ut. Mm. När alla de här små fibrerna, muskelfibrerna syns. Mm. Och de använder man inte när man kör maskin. Det är därför som om jag idag skulle gå in och köra marklyft så kanske jag hade klarat en fjärdedel av den vikten du maxar på. Exakt. Och likadant bröst, likadant böj. För att jag har inte tränat det på säg 20 år. Mm. Och alla de här små muskulaturen som behövs för att köra knäböj, mark och bänkpress, de är försvagade med. Mm. Och det är också därför som idag jag har vissa skador för att jag kanske inte har aktiverat dem. Mm. Så att det är viktigt att aktivera alltså hela kroppen. Det är skitbra så. Knowledge.
Kom igen, en till. Bra. Oh, fuck. Snyggt. Det var det. Det var det. Vi har kört 4 övningar, 4 set och vi är nöjda för idag. Bra kontakt tycker jag. Ja, helt sjukt. Det är så. Man har ju inte en suck längre i styrkan. Men då får man försöka anstränga sig så att de tar ut sig. Ja, så är det. Nej, fan, jag känner det så sjukt. Inte stilt pass ändå. Ja. Du körde, sen körde jag. Jättebra. Jag gillar att ha så också. Jag kan berätta så här, om vi går tillbaka. Nu 22. Om vi går tillbaka till sommar 20. Så den trappan nu som vi har här. Det är alltså en trappa där. Och så har vi trappa där. När jag hade gått upp för de 2 trapporna. För exakt 2 år sedan. Så nästan, om man säger 7-8 pass. Så fick jag stå där uppe och andas. I en halv minut, en minut. Innan jag kunde börja träna passet. Så dålig var min kondition då. På grund av att jag var dålig och sjuk. Och jag har sagt att jag gick runt. Jag gick runt ungefär 5 år och var jävligt, alltså dödssjuk. Och efteråt så har jag lagt om mitt leven, vi kan ta lite mer om det sen. Men bara för att förstå det att många som lyssnar på det här som kanske har det tufft liv så här. Man ska inte acceptera att vara trött eller att må dåligt mentalt. Utan man ska sträva efter bättre hela tiden. När man är ett dåligt mood, alltså dåligt fysiskt mood, antingen kroppsligt eller mentalt, så tror man att det är så livet är. Men det är inte så livet, utan det finns så mycket mer. Men man måste verkligen bara jobba för att komma ur den där situationen man är och sikta mot någonting som är bättre. För livet är bättre än där många är då. Okej, så då var vi klara med dagens bröstpass. Jag är jättenöjd och återigen bara säga tack så mycket för att få träffa dig. Ja, men tack. Tack så mycket för att alla visa ord har sagt under passet, alltså mycket man kan lära sig av en person som du. Du är väldigt klok och du har väldigt fina värderingar och folk, jag tror folk kommer uppskatta att se det avsnittet, för du pratar så mycket bra och du säger så mycket bra saker, så tack för att du kunde göra det här. Tack. Men vi gjorde inte, vi får lite frågor till Martin som vi tror kan vara intressanta för er att veta om Martin har svarat på. Så det är cirka 10 frågor och du väljer själv hur lång dragen det blir och sådär. Men fråga nummer 1 då, vad fick du att börja träna från första början? Men så här var det. Jag hade en sjukdom som heter bulimi. Det är en form av anorexi kan man säga. Jag åt massa mat och spydde upp det under många års tid. Jag hade gått med det i 10 års tid. Vilket resulterade att jag vägde 69 kilo. Jag avskydde mig själv. Hatade min spegelbild. Alltså det bara var. Det var fan alltså. Jag hade haft löpning under många år, så hade jag varit en löpare, men i slutet av min löpperiod så kunde jag inte ens springa, för att från att kunna springa 4 mil per dag så fick jag springa 100 meter per gång. Jag hade ju ingen energi, alltså allting var ju borta. Och även muskelmassan var, alltså jag var pinsmal på 69 kilo. Sen hade jag en vän till mig som är några år äldre som hade en butik, blev våran butik som tränade. Och jag bara kände så här, fan, ska fan testa, du vet. Så mina föräldrar hade hantlar, lite grejer, eller min pappa hade, sen han var ung då, i deras dröm. Så att jag började lyfta vikter, och det var liksom bara på 3 pass, och jag bara kände, alltså, fan, det här var kul, vet du. Jag tyckte på, alltså efter en vecka att jag såg resultat, och det gjorde jag, för jag hade gått upp säkert 1 kilo på en vecka. Sen bara på 14 månader så gick jag upp från 69 kilo till 91 kilo. Helt ren, utan AS-preparat, bara genom att äta massor. Jag läste böcker, jag läste tidningar, jag frågade alla på gymmet. De som hade bra ben, jag frågade hur de tränade ben. De som hade bra bröst, tittade hur de tränade bröst. Jag frågade allting. Du kunde inte kolla på nätet på den tiden, på det sättet. Så att jag testade mig fram. Är du alla fel och är du också alla rätt? Och det väckte någonting i mig. Jag är en airfighter, jag ger aldrig upp med det någonting. Så jag bara tänkte, det här är kul. Och sen började jag titta på mer. Och till den dagen att jag faktiskt då stod på Olympia. Som det är mer svenskar som står på scen på Olympia. Men det är ingen som har kvalificerat sig till den öppna klassen. Det är jag den enda som gjort. Det har vi haft en inbjuden person innan. Men det är ingen som har tolkat oss och kommit till den öppna scenen. Men det var rätt coolt så. Så det var egentligen, jag tyckte inte om det jag såg i spegeln. Och att gå på gym är, det är väldigt bra, dels för kroppen. Sen är det också väldigt bra för det mentala, för att du ändrar ett utseende och du kan skulpturera en kropp så som du vill se ut. Och också till alla som kanske är överviktiga. Om du är överviktig idag så kan du om 1 år från idag
vara i ditt livsform och gå ner 24-25, alltså 30 kilo. Ja. Det är ju så jag jobbar med mina klienter. De kommer till mig, de kan gå ner 25-30 kilo på ett år. Det är inte att de ser ut som muskelberg, men de tappar 30 kilo ren fettmassa och de får ett helt nytt liv. Alltså de kan skaffa en tjej, de mår bättre, de kan leka med sina barn. Alltså man mår bättre och det viktigaste för mig idag att människor mår bra. Jag skiter i hur någon ser ut i kroppen, vilken färg man har, kvinnan man. Det är viktigt för mig bara att människan här inne mår bra. Och varför det är viktigt för mig är för att jag mådde dåligt i så många år. Och det är därför jag gör som jag gör idag, att jag hjälper människor att må bra. Sen är jag mycket noga, som jag sa till dig, är det människor som inte vill göra jobbet eller kan bäst själva, då skiter jag och hjälper dem, för att min tid är så dyrbar, så att jag hjälper bara människor som vill göra förändring. Jag har tusentals som står på kö som vill göra förändringar och då jag hjälper hellre 1000 människor att nå sitt mål än 5 stycken som motarbetar dig. Så det är också något som jag råd till alla, alltså när människor ger negativ energi, ta bort dem ur ert liv. Ni ska inte ha människor med negativ energi i era liv, utan ni ska ha människor som är positiva. Människor som vill att det går bra för er, exempelvis som du gör YouTube. Du har säkert någon som har sagt att men ska du verkligen göra det där, ska du göra det där. Om Oliver vill göra YouTube, då ska han göra det. Och då ska man stötta honom. Är man en polare till YouTube, då ska man säga, fan vad grym du sa, gör det, det kommer gå bra för dig. Man kan inte säga, nej men det kommer det verkligen gå, men du kommer inte gå runt ekonomiskt. Fuck det, då ska de bort ditt liv. Exakt. Så välj dina vänner och dina nära noga. Jättebra, jättebra svar alltså. Okej, fråga nummer 2 då. Vem eller vilka hade du som inspirationskällor under din tävlingskarriär? Som sagt, jag började träna rätt sent. Jag började träna i år 26 år. Många har ju haft Arnold som sådär. Men jag hade egentligen ingen direkt. Jag visste vem Arnold var, men jag hade ingen koll på honom. Men mina förebilder var Ronnie Coleman, Dorian Yates, Kevin LeRoux och Jay Cutler. Jay Cutler stod jag till mig på scenen ett par gånger. Från att ha varit vägt 69 kilo så stod jag på scenen bredvid och stod bredvid honom på linjen på Olympia. De andra hade faktiskt lagt av och tävla då. Ronnie Coleman gjorde sin sista tävling 2004 och fick mitt proffskort 2005. Men det var mina förebilder i det och det, jag tittar på dem än idag för jag tycker att de gör så bra. Exempelvis Jay Cutler är sjukt driven. Han är ju den av de proffsen som faktiskt har kommit längst. Om man ser på allt annat runt om. Ja. Så att kan man göra bodybuilding, då kan man göra vad som helst. Det är bra svar. Vad är du mest stolt över i ditt liv och vad har du gjort annorlunda om du fick möjligheten? Mest stolt över? Nej, men jag är mest stolt är jag mina barn, självklart. Det är så här, jag har väldigt höga krav på mig själv, har alltid haft det, kommer fortsätta ha det. Jag är lite mer chill idag, jag pressar inte mig själv på samma sätt. Men jag fortsätter pressa mig, jag är aldrig riktigt nöjd. Jag kan leva tillbaka och ta lite chill, men jag vill alltid mer. Det ligger i mig och det är både bra och det är dåligt. Det blir ofta att man kan göra för mycket, men samtidigt gör att det kommer längre än vad andra människor gör. Vad jag hade gjort annorlunda, jag hade använt betydligt mindre AS-preparat. Jag hade tagit mer vila. Jag hade inte kört lika tungt. Det är väl de sakerna jag hade gjort mindre, för då hade jag kommit längre på scenen. Men jag har sagt, nu har jag gjort alla de sakerna och det är det som gör att jag är här idag och kan allting som jag gör. Som sagt, på AS-preparat är ju något som alla pratar om hela tiden. Och det hjälper till muskelmassan, men man måste vara väldigt, väldigt mån om bieffekterna. Bieffekterna är så farliga så att de är till och med som värst dödliga. Och alla får bieffekter, det handlar bara om nivå av bieffekter. Och det spelar ingen roll vem det är. Vissa får mindre effekter, bieffekter, och vissa får mer effekter. Så att man ska noga överväga innan man tar beslutet. Och gör man det så pratar med någon som kan det. Och gör inte som jag, kör inte allt för att tänka att mer är bättre. Utan ofta är lite mindre bättre. Less is more. Lite så. Ja, förstår. Okej, nästa fråga. Vad är din bästa tips för en ung tjej eller kille som precis börjat träna? Först och främst, det absolut viktigaste är att du tycker det här är roligt. Om du inte tycker det är roligt att gå på gym, då ska du inte göra det. Idag är det väldigt många som faktiskt går på gym och tränar för att de vill bli någonting, för att de vill synas. Jag ser ju det själv, i och med att jag har sociala medier.
Vi tittar på Instagram, vi tittar på TikTok, vi tittar på Facebook. Och jag ser så många unga människor. De är på gymmet och de fotar sig. Och så är det massa filter. Så att du ser inte ens, du ser faktiskt inte. Det händer ofta att jag ser tjejer på en bild och så kan jag se dem på gymmet sen. Och så vet jag inte vem det är. Helt olika. Ja. Tagga ner det här filteranvändandet. För att det gör bara dig själv skada. Jag förstår att man vill se bra ut på sociala medier. Men inte till den mån att man förändrar till djupseende. Jag tänker alltid så här, tänk om man sitter på Tinder och så vet en tjej som bara, shit, hon var snygg. Det kan ju vara en tjej som tittar på en kille och säger, fan vad snygg han är. Mm. Och sen träffar man och så vet, känner man inte igen personen. Då är det jävligt konstigt. Mm. Men som sagt, du ska tycka det är kul. Lär dig att äta. Många, framförallt tjejer, är väldigt rädda för att äta. Man äter sig i form. Man svälter sig inte i form. Många tjejer tror också att man blir stor av att gå på gym. Nej, du blir inte stor. Utan om man säger så här, väger du 65 kilo att träna så kanske du väger 65 kilo om 3 år fast du har muskelkroppen istället för fett. Många killar och tjejer lyssnar på personer som kan. För att det som jag ser största felet idag, det är att det finns så många självutnämnda experter på sociala medier som inte kallar ett hjärtligt. Det berör inte mig idag personligen, men jag tycker det är jäkligt synd för tittar man på de som är 15-20 år och tränar idag och får höra det här. För det är ju som många frågar mig saker som är som bara, hur kan du inte veta det? Alltså jag säger det hela tiden, men det är inte konstigt för de lyssnar på mig, så lyssnar på många andra som inte kan någonting. Lyssna på människor som har uppnått det målet du vill göra. Även om det gäller business, om du vill starta en verksamhet, så gå och skaffa en mentor i den businessen du vill jobba i och se hur han eller hon har gjort. Och gör likadant, fast på ett eget sätt. Det är svårt att lyckas. Likadant på träningen. Se hur han eller hon tränar, hur hon äter, hur hon lever, hur hon jobbar med sin mentala. Så kommer du också kunna göra det fast på ditt sätt. Det är väl de tipsen som är. Jättebra. Klockrent. Okej, okay, syn på alkohol och droger i koppling med träning. För nackdelar. Tänkte du på droger eller droger och AS-preparat? Båda. Okej, vi tar preparaten som jag pratade om innan först. AS-preparat, alltså anabola androgena steroider. Det är superutbrett idag. Finns både bland män och kvinnor, unga tjejer också. Och det är som det. Som sagt bara innan, tänk på vad ni gör med era kroppar. Framförallt tjejerna. Att många unga tjejer som har använt manliga hormoner och verkligen ångrar sig. Så ta det lugnt med dem. Sen är det så här, om du ska köra, så som sagt bara läs på och kör lågt. Jag säger hellre hur man ska göra än att någon går ut och gör det själv. När det gäller vanlig narkotika så är det helt nolltolerans. Inga rekommendationer till alla. För att droger tar man inte för att må bra, utan droger tar man för att fly från någonting. Det är likadant de som kan ha sköta jobb och allting och sen på helgerna kan man ta lite droger. Likadant med alkohol. Alltså dricker du dig full varje helg så gör du inte för att ha kul utan du gör det för att fly från någonting. Det är inget konstigt att dricka en gång i månaden och framförallt som ungdomar. Alltså dricka sig full en gång i månaden. Det är inget som är konstigt. Men om du vill ha resultat på gymmet så rekommenderar jag att du inte dricker dig full. Och gör du det så gör du det väldigt, väldigt sällan. Alkoholen kommer inte hjälpa dig bygga muskler, kommer inte hjälpa dig bränna fett. Risken är ju mer att man skadar sig. Jag fattar att man måste testa det och man vill testa det. Men jag tycker, ta det lugnt. Det behöver inte vara fulla. Alltså, kalas. Och sen så att drogerna, de ska. Det är en substans man inte ska för. Jag har sett så många människor som har börjat med lite kokain eller amfetamin eller någonting. Och sen blir det mer och mer. De förstör sig själva, de förstör familjer, de förstör barn. Droger är skit. Ja. Och det är jätteutbrett. Och många som ser det här använder också droger då och säger men jag gör det bara någon gång då. Jag vet det. Men någon gång kanske man gör det när man är under ett dåligt mentalt stillstånd. Och då kan det slå hjälp för att man tycker det är skönt. Mm. Och då gör det att man säger att jag gör det en gång till för att det tog bort udden av det här jobbiga. Exakt. Och så en gång till och så en gång till. Och sen kan man fast det. Mm. Det är bra. Hur ofta dricker du nu till de här frågorna? Oj. Jag har varit på väg till systemet ett par gånger nu. Igår tänkte jag också gå dit, men det har inte blivit av. Men det är inte ofta. Alltså jag dricker mig aldrig full. Jag kanske går till systemet 2 gånger, 3 gånger per år.
Hur många gånger? Jag vet att det är inte ofta jag dricker. Mm. Men som sagt, om jag ska dricka det, antingen om vi kanske inte på en middag. Men i regel så kör jag inte, så jag dricker inte. Men jag gillar, om jag är på semester, då brukar jag ta en drink varje dag. Nej, jag gillar likörer, så här kärringdricker, jag gillar rensprit. Men aldrig till den månad jag blir liksom dåsig, så utan då dricker jag att det är gott, lite avkopplande. Och det är inget som folk gör. Nej, fattar. Nästa fråga. Hur var det tiden i fängelset som proffsbyggare? Ja, men det var, om vi säger så här, jag gick från 145 till 114 kilo. Så att jag gick ner 31 kilo på ett och ett halvt år. Hur det kändes, det är så när man sitter inlåst så gäller det bara att acceptera läget och göra det bästa av det. Jag gick upp, de väcker oss kanske 7 varje morgon. Det första jag gjorde var att ställa mig på crosstrain eller gåbandet och gå en halvtimme. Gjorde jag varje dag under den perioden var det. Bara för att ha rutiner. Jag visste att jag skulle tappa muskelmassa. Men det var okej. Det är klart det kändes. Du vet, när man tittar i spegeln så här. Okej, och så 1 kilo till. Men inte mer, och så 1 kilo till. Okej, inte mer, och så 1 kilo till. Men det är ju så det är. Absolut. Så att det vi hade en cable cross, vi hade en lastdrag, vi hade en kabelrodd. Det var 50 kilo på varje, så att det var ju då väldigt lätt. Men det hade vi åtminstone. Och det tycker jag är väldigt, väldigt bra. Och människor som sitter i fängelset, som i framtiden kommer sitta i fängelset, aktiverar ju när de är i fängelset. För många blir, antingen går man ner sig helt, eller så blir man bara flötig och tjock helt enkelt. Nej, men det var väl det, en erfarenhet rika idag. Bra. Okej, nästa fråga är lite speciell då. Berätta någonting kul om dig själv som inte många vet. Åh, Jesus. Det finns garanterat hur mycket saker som helst. Vi kör ju en egen podd också då. Så att... Vad fan ska vi ta? Man ingen vet. Alla vet redan allt. Men det är ju lite så. Jag är ju rätt öppen. Okej, jag kommer tillbaka till det sen. Du får bara äta en måltid resten av ditt liv. Vad väljer du? Macros, pork eller ej. Så det spelar ingen roll vilken måltid det är. Så vad väljer du? Köttbröd och mos. Ja. Varför? Jag brukar 2 gånger i veckan gå och käka på Odins grill i Göteborg. Alltså jag är alltid ner och rakar med måndag och fredag. Och efter det så käkar jag alltid köttbröd och mos. Ungefär den här tiden. Det är bara en sån standard. De har världens godaste gräddsås. Hur länge har du gjort det här? 3 år. Mm. Så, och vi åker ofta dit annars också. Min son gillar det att hamburgare, så att vi är där rätt ofta. Överlag så är inte jag så där jätte... Alltså jag åt för mycket när jag höll på med det här. Så att mat är inte så viktigt för mig. Jag kan uppskatta när man går ut och käkar någonstans och äter något som bara wow, det här är så wow. Men det är väldigt sällan. Så att, det är nästan så att om jag inte hade behövt äta så hade jag faktiskt bett det. Jag har inte det där suget som många har liksom efter mat, efter godsaker. Jag brukar köpa en godispåse varje vecka bara för att jag har 3 stycken tuttosuppe hemma i min nattduslåda. Vi köper det ett par gånger i veckan och jag lägger det bara för att. Ja. Sen om jag äter någon annan, det spelar ingen roll. Det är bara för att jag bara för att göra det. Ja, jag gillar att man går ut på restaurang och käkar en god, riktig god medium rare stek. Det tycker jag är riktigt, riktigt gott. Sådär. Men jag äter inga stora måltider och jag har inte spelat fancy i maten heller. Men köttbröd och mos. Ja, gott. Sushi har jag ätit nu i 15 år. Det är gott, så det är gott. Ja. Nästa fråga då, går till Peter Yrket lite grann. Vad ska du säga är den bästa tips för att bli en bra Peter som möjligt? Nummer 1 är ju att du tycker om det. Det är det viktigaste. Idag är det jättemånga som utbildar sig till onlinekurser, personliga tränare som vill göra det för att det är fluga. De har det inte i hjärtat i själen, alltså som passion. Och då blir det inte bra, då kommer man inte kunna leva på det. Utan man måste tycka om det, man måste ha det som en passion. Det är nummer 1. Sedan är det att helst kunna saker, alltså ha gjort saker själv. Bara för att du läser en PT-utbildning innebär inte att du är en duktig PT, utan det handlar om personkemi, social kunskap,
Och kunskapen med träning och mat, den tar många år att få. Sedan också ge mycket värde till de som följer dig. Likadant, om du bara har en klient att träna på gymmet med, så hjälp den kunden så att han eller hon blir så jävla nöjd så att han eller hon pratar med människor runt omkring, så att ditt rykte sprids. Sen om det tar 1 år, 5 år, 10 år, 15 år, spelar ingen roll, utan varje person måste lägga maximum här på. Så länge de vill göra jobbet. Vill de inte göra jobbet, så ta bort dem. För de kommer inte sprida det runt att du gör ett bra jobb. Utan du ska ha att göra med människor som vill göra förändring. Det är det viktigaste. Oavsett om du vill gå ner i vikt, eller bygga muskelmassa, eller tävla vad som helst, så är det viktigt att de vill göra jobbet. Det är ett krav. Och sen låt det ta tid. Tro inte att du ska kunna bygga upp en verksamhet på 2 år. För det funkar inte så, utan det tar flera år att göra. Bra svar. Okej, vi har 2 frågor kvar då. Mm. Nästa lite längre då. Mm. Den går lite så här då. För att lyckas så bra som möjligt inom kroppsbyggning, anser du att man behöver isolera sig själv från omvärlden för att lyckas så bra som möjligt? Eller kan man balansera ett socialt liv samtidigt? Hur var det för dig? Jag svarar ju för mig då. Yes. Men jag svarar för 98% av alla som går bygg. Nej, du måste vara jävligt självcentrerad. Du måste ta bort mycket av sakerna. Det är klart du har familj och du älskar ditt familj och du gör det och du kanske har en partner. Men din partner kommer inte känna sig prioriterad om du vill tävla på den nivån jag har gjort. Det är en skillnad om du bara vill gå upp en tävling eller ett par tävlingar. Då är det en sak. Det är svårt att ha. Vad är balans? Det är viktigt att göra personerna i din närhet, alltså den innersta kretsen, väldigt medvetna om vilket som är ditt mål och vad du behöver göra för att du ska må bra. Sen får man offra andra saker för att de nära ska finnas kvar i ditt liv. Men du måste vara jävligt egocentrisk. Du måste gå din egen väg. Du måste isolera dig ganska mycket i perioden. Se till att ha ett bra team runt dig. Alltså en bra coach och ett bra team. Alltså din familj, dina vänner, dina barn, dina föräldrar. Att de är ett team med dig. Då kommer du långt inom detta. Okej, sista frågan nu då. Tillbaka till matfrågan. Mm. Hur äter du nu för tiden en vanlig dag och hur såg din mat ut när du tävlade på matdag? Hur en matdag ser ut? Ja, men så här, frukost är alltid havregrynsgröt, honung, kokosfett, proteinpulver. Yeah. 365 dagar varje år. Så vidare inte på, när vi är ute och reser på hotell och är, då äter jag det som finns där, buffén. Eller så här till frukosten. Lunch, sushi eller en stor fisk, jordnöt, smör och chilisort. Efter träningen. Igen. Ofta faktiskt ris, tonfisk, jordnötssmör igen och chilisås. Jag äter inte det för att det är gott, utan jag äter enbart för att det är smidigt. Vi prenumererar på Foodora, eller på så här. Jag vet inte hur många tusenlappar vi lägger i veckan på Foodora. Jag har privilegierat att kunna göra det då. Det är inte alla som har det. Men vi äter mycket utemat, mycket restaurangmat. Jag tycker inte det är kul att laga mat. Jag tycker det är kul att stå hemma och laga mat med barnen då. Men de måste inte göra också. Men jag försöker äta. Frukost, lunch, en drink innan passet, en drink efter passet. Den som är här. Sen försöker jag en måltid. Och sen kanske en måltid till. Eller en macka med kalkon eller ost. Och sen innan jag går och lägger mig så försöker jag köra en shake med havregryn och proteinpulver och jordnötssmör. Den uteblir ofta, men jag försöker ta den, oavsett om jag är hungrig, så försöker jag ta den. Jag går sakta ner i vikt hela tiden, så jag har inget mål om att lägga på mig muskelmassa. Men det gör att jag kan, om vi säger så, jag ligger ungefär 1500 kalorier lägre varje dag än vad jag bör göra för den muskelmassa jag har idag. Och varför jag äter är för att ha energi, helt enkelt göra det. Med 5 mål kan man säga, och så 2 shakes, så det blir ändå 7 mål. Och det tycker jag inte är mycket idag. Och det kanske är 3000 kalorier, det är inte mycket mer. Jag har ett underhåll på 5 och 5, kan man säga. Och ska jag öka muskelmassa, som jag gjorde förr i tiden, då får jag ligga på 7000 kalorier som jag gjorde för många år sedan. Och då var det 1 kilo kyckling om dagen, 1 kilo kött om dagen, 1,5 kilo kyckling. Kommer du ihåg exakt vad du käkade när du tävlingssatsade? Alltså när du åt som mest off-season? Men säg frukosten, gröten, 150 gram havregryn, proteinpulver, 2 ägg, frysta bär. Kunde vara någon extra fettkälla. Lunch, 200 gram kycklingkött, 150 gram ris.
Och så gick det så liksom 200 gram, alltså inte 200 gram protein, men 200 gram av kycklingkött och fisk. Ja, och så 100-150 gram volym av rispotatispasta per måltid. Jag åt varannan timma. Jag drack stora drinkar, jag drack alltid 150 gram Vitargo, alltså 150 gram carbs innan passet, 100 gram proteinpulver innan passet, 150-170 gram carbs efter passet, 100 gram proteinpulver efter passet. Så bara där hade du 1800 kalorier, nästan 2000 kalorier. Det var många äter på en hel dag. Så att det var 7-9 måltider per dag. Det var mycket mat. Och det gjorde också att man till slut så kände sig bara, det är inte kul längre. Men jag drack mycket drinkar, jag gjorde mycket shakes för att få i mig kalorierna. Mm. Jag kunde köra Vitargo proteinpulver som mellanmål ibland bara för att få i mig kanske 600-700 kalorier. Mm. Så det var ett lätt sätt att få i sig. Mm. Men för att bygga mycket, mycket muskelmassa så krävs mycket, mycket mat. Mycket mer mat än man verkligen tror. Mm. Det krävs andra saker också, men i grund och botten så är maten det viktigaste. Mm. Jag hör jättebra så. Det var alla frågor som vi hade. Och det är allt för idag också. Jag vill återigen tacka dig för idag, Martin. Det var extremt kul att träffa dig. Och alla som kollar på här nu, glöm inte att följa Martin på alla sociala medier. Senaste tiden, du ger otroligt mycket kunskap ut till den följare. Jag tycker det är jätteroligt. Så följ Martin verkligen på hans Instagram och allt han äger. Det går också alltid. Det går alltid att skicka ett DM till om det är någon fråga om någonting. Jag försöker alltid svara så gott jag kan. Jag brukar ha 300 DM per dag. Så ibland kan det vara att jag inte svarar. Men jag tycker det är kul att hjälpa människor. Det är så, jag lever mitt syfte nu och det är den bästa tiden i mitt liv just nu. Så är det. Kul alltså. Men annars så vill jag bara tacka för idag, mina kära tittare. Kul att ni hängt med hela dagen. Glöm inte nu att gilla den här videon. Följ oss på kanalen och så ses vi igen nästa vecka. Okej? Okay? Ciao!